Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i V65, andra avdelningen. Nummer ett, Bushcraft, håller ledningen med tre French Rode på utsidan. Bakom följer i andra spår nummer 8 Linge Saladin, invändigt 2 One Star Simoni, galopp för 3 French Rode. Nummer 1 Bushcraft leder galopp nu 8 Linge Saladin. Framåt först i andra spår 9 Raven Lavec, som är på väg att ta över ur den första svängen. Från nummer 1 Bushcraft, ny ledare 9 Raven Lavec. Tredje häst är nummer 2 One Star Simoni. 500 meter på 17,1. Diskvalificerad nummer 8 Linges Aladdin Christian Krakiolo. Fram i tredje invändigt nummer 6 Benedictus Rich. Först i andra spår en bit ner 3-5 Frode som återkommit efter sin galopp. Vi har i femte invändigt 13 Red Hawk. Fram två utvändigt nummer 5 Whitehaven, tredje utvändigt för 7 Love Express. Längre ner i fältet så har vi femte invändigt för nummer 11 Silver Dollar Queen. Allra sist på innerspår 12 Hamras Orkan. Varvet på kilometertiden 18,4 på ledande 9 Raven Lavec, som nu har fått nummer 5 Bennett. Nummer 6, nummer 5 Whitehaven på utsidan ska det vara, ryggledaren 1 Bushcraft, andra utvändigt 3 French Rode. Tredje invändigt 2 One Star Simoni, tredje häst i andra spår är nummer 6 Benedictus Rich, som bakom sig i fjärde utvändigt följs av 7 Love Express. Ledande favoriten 9 Raven Lavec kommer till 1500 meter och passerar på 18,7. Går strax ut på slutrundan med 5 Whitehaven utvändigt, ryggledaren 1 Bushcraft, andra utvändigt 3 French Rode, tredje invändigt 2 One Star Simoni, tredje utvändigt 6 Benedictus Rich, som bakom sig har nummer 7 Love Express i andra spår. Sedan som femte häst i andra spår nummer 12 Hamras Orkan. Näst sist på innen 13 Red Hawk, allra sist på innerspår 11 Silver Dollar Queen. Ut på den sista bortre med 9 Raven Lavec i ledningen, 5 Whitehaven utvändigt där bakom, 1 Bushcraft, 3 French Rode. 2 varv på 18,9. Inga attacker från kön, allra längst nerifrån nu nummer 6 Benedictus Rich, som provar via tredje spår, men det är långt fram till 9 Raven Lavec som drar på där framme. Har dryga längden nu till 1 Bushcraft som följer som andra. Klar ledning för 9 Raven Lavec när vi har drygt 300 meter kvar. Klockan ringer för nummer 9 Raven Lavec som har en klar ledning vid upploppets början. Nummer 9 Raven Lavec har mindre än 200 meter till linjen. Långt ut försöker 13 Red Hawk. Ännu längre ut nummer 11 Silver Dollar Queen. Det är klar ledning här kort för mål för 9 Raven Lavec, så kommer 13 Red Hawk, men det blir nummer 9 Raven Lavec.
Resultat lopp 4, V652, förenade bils lärling, ungdomsserie, omgång 6. Här segrade nummer 9, Raven Lavec, Oscar Florhed. 2 blev 13, Red Hawk, Giuseppe Lubrano. 3 blev nummer 2, One Star Simone, Henrik B. Christiansen. Ordningsföljd 9, 13, 2. Segrande Raven Lavec är uppfödd av AB Lavec Limhamn, ägd av stall Sveab, tränad av Åke Svanstedt, körd av Oscar Florhed. Vi hälsar kretsen kring Raven Lavec välkomna framför prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. Den gamle kometen Oscar Florhed efter ett väldigt fint 2011. Blev han nominerad till årets komet. Vi träffas inte lika ofta som du förr, Jari Oskar. Nej, jag har inte utestängt för lärningsloppen där i fjol när jag kör lite för mycket. Jag är ledig för att köra lärningslopp i år, så jag hoppas att vi ses på det gången. Svårt var 2012, för det var ju nya regler som satte några som dig lite vid sidan om. Ja, det var inte det allra lättaste att få styrningar. Det är bara V75 och V75 på mig. Jag är ganska ung och rätt så oetablerad än så länge, så det var de stora rävarna som tog plats i loppen, så det var stor kvalitet i sidan. Det var lite kul att du sa räven, för du vann Raven. Du gick där till. Ja, jag släppte ledningen där ganska enkelt och sen fick jag hålla ett VM bak hela vägen. Och jag tror att ännu skulle det ligga jämfört hela vägen. Men lite bättre, för det är stark bak sen så speedade jag så vi körde sen. Vad gjorde du som kusk rätt i den? Ja, jag gjorde inte så jättemånga rätt, men hästen var bra. Jag kanske hade ett bra tempo i ledningen, men den där, därför jag vann då. Känslan när man ser målgen, hur var den? Jo, det var rätt så skönt. Det var första segern i år här och jag hoppas det kommer många mer, men första årssegern alltid skönt. Vad gör Oscar Florhed om 6,5 år? Om 6,5 år, då är jag ju 28,5 år, så jag hoppas jag att man kan ha en liten tränarrörelse hemma där och att antal resten träning, att det ska kunna gå runt för sig och man kan äta god mat varje fredagkväll och sådär. Och vad är det för mat imorgon då? Ja, det kan bli en entrecote med konflikt. Det låter gott, jag hoppas du får bjuda mig. Grattis Oskar! Oskar Florhed vinner Förenade Bils lärlingsserie med nummer 9, Raven Lavec. Här segrefilerar 9 Raven Lavec, Oscar Florhed efter segern i V65-2 förenade bils lärling ungdomsserie omgång 6.